Hallå alla! Tjenare! Är det här för nära? Har du kommit för nära nu? Är det här bra eller dåligt? Fokus. Har du fokus på mig? Nej, just det. Det här är ju fortfarande bara ett test. Jag vet ju inte om det blir bra fokus. Är det fokus? Eller har du fokus? Jag har inte fokus. Jag har några papper någonstans som jag har skrivit upp om vad det är jag ska prata om. Men jag har inte riktigt kommit dit än. Ska vi se här. Ja. Så, jag är ju gratis. Det här känns lite jobbigt att säga. Så här, du får mig för... Du behöver inte betala någonting. Du bara kör på. Nej. Precis. Undrar om det blir bra ljud. Om det inte blir bra ljud så får det väl också vara, eftersom jag har inte så mycket att välja på. Hallå, hallå. Jag heter inte Gammis. Det gör jag inte. Nej. Hej, det är jag som är Gammis och jag tänker vara hjärndöd och inte veta vad jag säger. Jag vill introducera mig Eller skiter vi i det, eller vad gör vi? Ska vi gå in i programmet eller inte? Det är så farligt. Det är så mycket att titta på. Man blir, får lite ångest. Så bara, åh! Massor med knappar. Så bara, kan det inte bara vara en stor knapp? Så här, record, liksom. Men det ska man kunna lära sig och börja utnyttja på en gång. Bla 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 bla. Det här är värdelöst. Det här klipper vi bort.